Hej och välkomna till kommentarsspår, ljusspår, skitsam, av studentfilmen Skeleton. Jag heter Victor Boman. Jag har, är en av regissörerna, producenterna och manusförfattarna till den här filmen. Jag har även klippt, ljudlagt hela filmen och lagt på specialeffekter. Inte för att det finns många specialeffekter, men de är där om man tittar noga. Och jag spelar huvudrollen som Michael Garland, som vi ser nu på bild tillsammans med ett lik. Som jag spelar, och jag heter David, och så spelar jag skurken också. Skeleton då, alltså han som har namnet själva filmen. Och här minns jag att det var väldigt kallt. Vad gjorde du med det? Jag klippte ett brev. Jag kan hjälpa till där. Precis. Jag gjorde ganska mycket så här. Jag var liksom Victors trogna assistent. Precis. David var den andra regissören, och manusförfattaren och även ansvarig för foto. Nu har vi snart pratat sönder hela filmen. Och sist men inte minst, Mattias Gustafsson. Jag spelar den här polisspecialagenten Victor i filmen. Och det är väl mer eller mindre min roll. Jag har väl varit med som ett moraliskt stöd i hela produktionen. Mycket viktigt. Mycket viktigt. Mm. Och här är den nya titelscenen. Som visst inte så ny, den är ett år gammal vid det här laget. Men den förra var skit. Så enkelt är det. Åh, det är mitt öga. Det är ditt öga och det är jag i ditt öga. Och det är lite det filmen handlar om nästan. Fast inte alls. Ja. Utan att avslöja för mycket. Utan att avslöja för mycket. Men vilket program är det du använt? Ja, det var det jag var. Microsoft Word. Thursday. Lite inspirerad av Shiny det här med att ha med. Och här har vi Daria Nakelska. Det har säkert uttalat helt fel, men som Nadja då går på. Och där är jag! Mattias Gustafsson. Vad minns du av den här scenen, Mattias? Jag minns att jag störde mig jävligt mycket på min halsduk. Men annars så kändes det lite spännande att faktiskt komma igång med filmen. Och det var ju faktiskt ganska varmt. Jag på mig både kappa och halsduk och tjock tröja och handskar. Varför jag på mig handskar inomhus, det kan jag inte riktigt svara på. Men själva scenen var väldigt spännande. Alltså det roliga är att Victor tyckte att det här skulle vara en psykcell från början. Sen så kom han på att hans brorsas rum fick duga. Ja, precis. Från början ville ha Davids rum, men det gick inte hans föräldrar med på någon anledning. Men det, ja precis, det blev ingen psykcell utan det fick bli hemma. Och sen, och där var den scenen slut. Fan vad fort det går. Precis. Jag skulle gjort en längre film tror jag. Ja. Här har vi Anna Mattsson som Catherine Deckard. Hon kunde tyvärr inte närvara idag. Precis som många andra. Och det här har vi faktiskt spelat in. Jag tror det är en riktig terapeut eller psykiatriker. Jag vet inte vad skillnaden är. Det kanske inte borde ha sagt. Psykiatriker är ju en läkare. Okay. Jag tror det är en riktig terapeutsrum. Hon spelar ju terapeut och läser till psykiatriker. Psykolog, så är det. Precis. Ursprungligen vill vi filma någon annanstans, men det gjorde inte. Nej. Men syftet med själva scenen är väl att etablera karaktären. Ja, precis. Min karaktär helt enkelt. För det, ja. Och visa då att vilken typ av att han har någonting som grämer honom liksom. Precis, och delvis så sätter det ju upp handlingen i och med vad som kommer hända senare i filmen. Och jag minns att när Anna spelade in replikerna så var de väldigt bråttom. Så att vi hade ett visst antal timmar på att göra inspelningar av hennes repliker. Och vi drog över tiden något helt vansinnigt. Så hon blev jättesen. Så att om du tittar på det här, Anna, så tack så mycket för att du inte blev jättearg på oss för att vi drog över tiden. Och här utanför bild så har vi Johanna då Andersson, nu heter hon väl något annat. Von Felitzen. Von Felitzen. Som Lisa. Jävligt advokat. Ja, originalidén med hennes karaktär var faktiskt att hon skulle vara prostituerad.
Men, det blev men, då tänkte vi att det är hon. Precis, det blev för enkelt. Men det blev för... Eller det gick inte riktigt ihop att en prostituerad skulle gå med på att göra så mycket som hennes karaktär gör. Det är snyggt. Det här är väldigt snyggt. Ja. Tanken var faktiskt att hela filmen skulle se ut så här. Och jag kan säga att efter jag hade klippt den här scenen så bestämde jag för att nej, det ska den inte. Det var för jävla mycket jobb. Eftersom varenda bild man ser är en stillbild. Och då menar jag inte varje liten bild utan varje hel bild. Så att det var väldigt mycket jobb att klippa det här. Men du hade ju tid på den tiden. Ja, precis. Jag jobbade faktiskt då också så att jag hade ju inte det. Men den är faktiskt himla tjusig ändå. Mm, precis. Skapar väldigt mycket känslan över rummet och situationen. Precis. Och den introducerar en del element som är återkommande i filmen. Delvis mitt beroende till piller som jag hade med bara för att det skulle finnas någon form av samhällsförankring till vårt program i gymnasiet. Och det här med telefonsamtal är väldigt återkommande i filmen. Att storyn sker mellan... Alltså det var lättare hela tiden att filma... Eller filma, ta kort. En dialog mellan karaktärer över telefon. För då behöver man bara en av dem tillgängliga för tillfället. Speciellt när det var... Det var ju visserligen lättare när det var jag eller David skulle vara med i den scenen som vi var med när man skulle filma. Men när det var andra karaktärer så kunde man ju spela in röster i olika tillfällen. Det roliga i den här scenen är ju att den här scenen är ju delar av scenen är inspelad på i november och andra delar är inspelade i mars, så det skiljer ju nästan ett halvår. Jag tror att det är ännu mer, jag tror att det är oktober och april, så att det faktiskt är ett halvår. Ja, det kanske det är. Men, och det hade mest att göra med att Robar och Jonas som vi såg där skulle vara med i filmen och inte vara med vid det här inspelningstillfället som vi ser nu. Och därför fick vi ta bilderna vid senare tillfället och blev försenat. Men grejen är att den ena delen är ju tagen på hösten och den andra på våren. Så att det blev ungefär samma väder typ. Första scenen mellan mig och Mattias. Vad minns du av det här, Mattias? Jo, nej, men jag minns bara att det här var mer glad över mitt klädval. Det var ganska... Det var faktiskt ganska kallt. Jag är fortfarande inte riktigt nöjd med min halsduk. Det är ju faktiskt ett moment som återkommer genom hela filmen. Men annars minns jag inte den, att jag tycker att den flöt på riktigt bra. Jag har för mig att vi tyckte inte om den många gånger. Utan... Nej, det var rätt få bilder. Och det intressanta var ju det här med att vi tog en hamn. Liksom, vad det blev för miljö. Det säger väl inte så mycket om filmen i sig, men det... Jag vet inte riktigt om jag är nöjd med allting med filmen så här i efterhand, men audiovisuellt så tycker jag att den håller rätt bra ändå. Mm. Och det här är ju en rätt snygg inspelningsplats i sig, det här bryggan till exempel. Det blir ju en rätt bra mötesplats. Och det... Ja, men det är liksom, det är inte så där jättemycket fokus bara på karaktären, utan det är varierande bakgrund och sådär. Precis. Det är så jävla coolt när du säger what you need is another hobby. Precis. Och så går du bara så jävla så hårt. Så jävla hårt. Jag kommer ihåg att det var en av de här catchphraserna som du gav dig själv. Och jag var ju väldigt sträng om att jag också ville få en. Men den kom ju lite senare också. Precis. Den här scenen fick ju väldigt mycket god... Nej, det var tvärtom. Vi fick rätt dålig kritik på att från... Ulf som var filmkunskapslärare för mig och David var med och betygsatte filmen, och han hade inget mot scenen i sig, men han tyckte att just bilden var väldigt mörk. Mm-hmm. Att det var svårt att se vad som pågick. Mm. Jag håller inte riktigt med, för jag tycker att det fångar liksom stämningen hur det brukar se ut på en nattklubb. Ja. Det brukar ju inte vara så ljust. Det är lite mörkt och det här liv och rörelse är ju verkligen precis med. Och... Det som är intressant med det också är ju att det var ju knappt några där när vi spelade in. Utan de här bilderna, det är ju vimmelbilder som vi la till i efterhand. För det är faktiskt, trots att det är ju några som sitter bakom oss, men om man hade sett vad som hände bakom kameran så är det faktiskt helt tomt i baren. Så att det var ju ett rätt effektivt sätt att få det se ut som det är senare på kvällen. Mm. Det är lite synd att det blir så dåliga ljus, alltså det blir lite suddiga bilder i och med att man inte kör med blixt på kameran.
Alltså det blev ju liksom nästan ett återkommande motiv att det skulle ju vara mörker och liksom lite så här gryniga bilder. Så att lite noir stämningar. Ja, det var ju en tanke från början. Mm. Och den här scenen är ju när Johannas karaktär introduceras. Ja, ordentligt. Och etableras. Ja. Och sen återkommer ju, den slutar rätt abrupt, men poängen med det är att man ska återkomma till den senare för att liksom förklara händelseförloppet. Ja, sen är det torsdag. Sen är det torsdag. Sen har den här scenen kan ni gärna få förklara vad syftet var med den. Den är ju inte relevant för handlingen direkt, utan poängen var vad det är, det här med grymhet mot djur är ju någonting som är vanligt för att användas, eller man vanligtvis använder i filmer för att liksom introducera att en karaktär på något sätt är ond. Också en samhällsaspekt måste man säga. Precis. Och det är ju första gången vi ser Davids karaktär. Och den är som sagt inte så relevant längre för filmen, men ganska bra rekyl i luftgivaren. Precis. Det är som David pekar ut ett luftgivare, och det var tyvärr allt vi hade att tillgå. Ja. Vad händer det här nu? Återigen, jo, det här är, ja, det ska man inte förklara. Det ska man ha sett filmen för, hoppningsvis. Ja. Men det är återigen det här med telefonsamtal som kommer att återkomma flera gånger i filmen. Och det som var lite intressant inför den här scenen var att vi faktiskt frågade en psykolog som gästade oss under psykologkursen om huruvida psykologer faktiskt får ut information, om det finns några omständigheter. Och han sa att det finns det i princip inte. Det var väl lite för att vi ville försäkra oss för att den scenen gick rätt till. Så att hon faktiskt inte kan ge ut information till någon annan om min karaktär Michaels fall. Här är pillermissbruket igen. Här är pillermissbruket igen. Och det tar lite väl lång tid innan jag kommer på att buggen faktiskt är tom. Men det är övertydlighet, det är viktigt. I film. Det här i sin tur var väl en scen du fick väldigt goda resuméer om. Precis. Framförallt glaset. Kolla på glaset. Kolla på glaset. Ja, glaset var lite avancerat. Så det var ju faktiskt att vi hade ett glas och sen kastade jag det och sen gick vi ner för trappan, slog sönder det med hammare och la ut bitarna. Ja. Väldigt, ja, så att de skulle liksom spridas naturligtvis. Precis, det var väldigt omständigt, men det blev rätt bra i slutändan. Ja. Men det vi fick mest bra kritik för, det var just den här bilden som kommer alldeles strax. Jag tror, just det, där kommer glaset först. Och där, ja. Titta, det ser helt fantastiskt. Jävla ljumtet. Så realistiskt. Just den här bilden som kommer där, tyckte Ulf var väldigt bra, att jag tittar mig själv i spegeln. Och det är väl också en viss symbolik i det. Att se dig själv i spegeln. Precis. Nej, men vad liksom säger du om karaktären? Även i relation till filmen i spegeln. Mm. Jag tycker verkligen att man fångar det här. Ja, man hör nu att nu när man äntligen får pillerna så börjar hjärtrytmen gå ner och det här lugnet. Man förstår verkligen vilken ångest han började få den när han inte kan få sin livlina. Precis, det var väl hela poängen med liksom effektiv ljudläggning, att man kan skapa vissa känslor, eller liksom förklara det mycket bara genom rätt ljud till bilden. Och här har vi andra scenen med Anna Mattsson. Ja. Vad är det som diskuteras? Det här var skuldkänslorna för den här. Nej, det var den förra scenen. Det här är någonting som är mer osäkra på. Det här är psykologen rekommenderat att de avbryter vården för att hon känner att den inte kommer någonstans. Det är jag inte säker på något man kan göra i verkligheten som en bra psykolog. Men det var någonting. Det är mer som en vänskapsrelation, att när nu känner jag att vi kommer ju vart och så pratar vi med varandra. Men det krävdes delvis för handlingen. Ja. Det som är intressant med den här också är att den är inspelad på samma dag som den andra scenen. Och det hade vi inte tänkt på innan, så att jag och David fick byta kläder med varandra för att jag inte skulle se likadan ut. Anna hade som tur varit vart och shoppat samma dag. Så hon satte upp håret och tog på sig en klänning och så löste vi det problemet på det sättet. Var inte själva filmen helt färdig
skriven vid det här tillfället? Eller hur kom det sig att det blev att ni kom på att ni kommer behöva en till scen? Eller en till, vi hade en ganska dålig planering överhuvudtaget när vi gjorde filmen. Manuset var inte klart, utan vi hade ju liksom en färdig idé om hur alla scener skulle vara, vad som skulle hända i alla scenerna. Alla replikerna var inte klara. Mm. Så det var därför det hände. Och just det här med, som sagt, så tog vi en riktig terapeutsrum och det hände väldigt plötsligt, så därför var vi inte liksom, hade vi inte planerat det ordentligt. Det var ju den största anledningen här igen, telefonsamtal. Och här introduceras Mikaelas karaktär som heter Amy. Hon skulle från början heta Lisa, men det ville hon inte. Hon hette av någon anledning, jag vet inte varför. Så hon valde själv namnet Amy. Är inte det enda scenen med henne? Det enda scenen hon är med i bild. Hon var med tidigare på en röstinspelning på maskin. Det här symboliserar lite liksom min karaktärs isolering från det här är den enda han egentligen har kontakt med fortfarande, är hans syster, och nu anklagar jag henne för att ha frågat ut hans psykolog då. Och det är en viktig poäng att få igenom att han liksom börjar isolera sig själv från omvärlden, och det är därför vissa saker börjar hända senare, eller delvis. Sen har ju det mycket att göra med scenen som vi såg i början, där han misslyckades med att rädda den här döende mannen. Sen finns det ju naturligtvis orsaker till att han är deformerad till det innan det, som vi fick reda på i psykologscenen tidigare. Men den här scenen symbolerar ju lite liksom hur allting börjar gå, eller ja, redan har börjat gå ut för länge sedan, och nu börjar nästan nå liksom en sorts bägaren börjar rinna över för honom, att han tappar kontrollen över till och med den här isolerade världen som man har byggt upp. Mm, precis. Oh, här kommer mitt brev snart. Som jag, det tog 3 dagar tror jag att klippa ihop hela det. Det tog förvånansvärt lång tid för dig att göra det brevet. Ja, men du satt ju och klippte sådant, så jag tänkte jag hade inte behövt dem. Nej, precis. Och det märktes att du inte planerade särskilt bra, för det är väldigt stora bokstäver på det brevet längst upp, och sen kom du på att det får inte plats mer, så det blir liksom mindre och mindre bokstäver desto längre ner man kommer. Men det var ingen dålig dikt som du hade skrivit heller. Det är faktiskt sant. Den var delvis inspirerad av Sa och delvis inspirerad av just att vi höll på att läsa om limericks i engelska serier just då. Även om det faktiskt inte är en riktig livrik. Jättestora bokstäver i början och jättesmå senare. Precis. Var det inte någonting med bilden som kommer sen också? Att jag bad dig hitta 3 stycken som liknade? Ja, och det var ju helt meningslöst. Du ville ju att jag skulle skugga bort alla. Vi skulle ju klippa bort alla deras ansikten. Vi skulle måla över ansikten, så att det spelar ingen roll om de liknar oss eller inte. Nej, egentligen. Ja, just det, så var det. Det tyckte jag var roligt. Ja, det var väldigt mycket arbete med hela det här brevet. Ja. Och så har det ganska liten roll i... Där har vi fotot. Precis. Det syns inte någonstans. Det är ganska liten roll i filmen. Det här är ganska roligt. Så är det ofta när man gör film. Det här är en av mina förutsägningar på grund av att... Det är min mobiltelefon. Precis. Jag minns inte varför jag inte kunde använda min. Nej. Men i alla fall, det intressanta med den här är att om man liksom går här på riktigt så ser det ju precis ut så här. Och så är det ju inte alltid i filmer, utan det är ofta att man liksom går på en gata och sen hamnar man någon helt annanstans. Och om man känner till det området i verkligheten så vet man att det ser inte alls ut så där. Men här är det faktiskt liksom den riktiga vägen som är från lägenheten ungefär ner till kaféet. Men du, Victor, varför använder han mobiltelefon här och står i en telefonkiosk i förra scenen? Kunde inte använda mobilen? Det kan vi inte riktigt svara på. Det här är ju rätt kul. En liten sån här... Sightseeing. Ja, men jag tänkte på det här just att jag kommer ihåg att jag var rätt påtryck om att jag vill ha en Star Wars-referens i filmen. Och det är ju därför som kaféet benämns Café Jäveln, tror jag. Jäveln Café, precis. Men... Så, finns ju skylten när det står fram och trut. Ja. Men det kan jag ju faktiskt stå på mig att jag vill ha en Star Wars. Det är ett annat café som ligger liksom bakom det här caféet. Farbror Knut är en känd pedofil i Kungälv. Det har ingenting med...
Var han pedofil? Det var han säkert. Varför skulle man aldrig känna sig för det? Det är han som sitter där på tavlan. Ser ni? Där. Den här scenen är också för jag faktiskt ganska nöjd med. Jag gillar våran dialog i den här framförallt. Just att jag börjar möta lite av den attityden, ja, som du har. Det gjorde en intressant utveckling mellan karaktärerna. Jag minns att jag var väldigt besviken när jag såg de här korten först. Jag tyckte nästan att de var helt oanvändbara på grund av att det blev den här exponeringen. Att hela scenen blir så väldigt ljus. Men det ger en intressant dynamik i det, underbar blick där också. En intressant dynamik i själva scenen. Ja, det är nästan som att det här liksom är en säker plats. Det och liksom för min karaktär att vara i. Vilket liksom lite symboliseras av att du blir nästan min beskyddare på något sätt i filmen. Ja, men lite så blir det ju. Och här ser vi också igen Jonas och Rovar som är okända. Precis. När vi tog de här korten så var det en gammal tant på gatan som blev lite sur och lite så här, ni tar inte kort på mig. Hon undrar vad vi tog kort på egentligen. Ja, precis. Så hon trodde väl att vi var spioner eller någonting. Vi hade ett ganska stort gräl där tills jag lyckades övertyga henne om att det faktiskt hade med skolarbete att göra. Ja. Och det hela blev väldigt omständigt. Men till slut gick hon och gömde sig i Elvarsås medan vi tog kort. Är det din mamma i en peruk? I en peruk. Anledningen till att man inte ser hennes ansikte är för att hon inte ser det minsta trovärdig ut i den peruken. Så jag blev tyvärr tvungen att klippa bort hennes ansikte så att jag vet att hon har sett den och jag var inte där så jag hoppas hon inte tog illa upp, men det var nämligen därför att det ser inte ut som att hon har sånt hår, för det har hon inte heller. Det jag gillar med den här scenen är din egen eller karaktären, så att han ifrågasätter vad 17 det som håller. Jävla massa näsbär. Jävla massa näsbär. Ja, men just den här märker man av din frustration av vad som händer. Och just den här ilskan över att vi är tvungna att kliva ur sin isolering lite grann. Ja, precis. Men det som är intressant med den här scenen är också den är viktig för att han börjar förstå att det finns ett samband med det som händer liksom. Och börjar ta hela situationen på allvar. På det sättet så är det väldigt mycket av nästan en vändpunkt i filmen. Att efter det här så börjar det hända saker och han börjar ta tag och saker och ting. Det är en viktig del i karaktärsutvecklingen. Harry Parkwell som refererar till en skola. Det här kommer ihåg att vi hade en lång diskussion om vad den här skolan skulle heta. Och det blev ju en tribute till Göteborg faktiskt. Precis. Med Brunnsparken på engelska, fast vi vände fram och tillbaka på. Davids första förslag var Vase A City som Vasastan. Och det liksom, det kan fan döpa en skola till Vase A City. Så det blir, Parkwell föreslog ju någon då som Brunnsparken, eller Well Park förut, och så vände jag på det för jag tyckte att det lät mer som en skola att det är på parken. Och Nadias karaktär, Eldarias karaktär skulle från början heta Larionova, som David döpte efter en fotbollsspelare tror jag. Vilket Mattias vägrade uttala och därför döpte hennes karaktär efter någon annan tror jag. Ja, ni är faktiskt döpt efter en kvinna som heter Evelina som är var Darias kompis. Ja, okay. Jag tyckte att det namnet var lättare att uttala helt enkelt. Evelina kommer ju antagligen aldrig se det här, men ifall jag träffar henne någon gång i framtiden så kan jag nästan hälsa henne detta. Här var ännu en scen som blev missnöjd med till en början. För att det blev så hög exponering, men det såg rätt bra ut. Anledningen till att det är många så här svarta pauser var för att jag upptäckte efterhand att det var väldigt mycket dialog i den här scenen, för det är mycket som avslöjas. Men det fanns inte riktigt tillräckligt många bilder. Men vi tog ju ändå en hel del bilder. Hur många bilder var det egentligen, Victor? Det har jag kunnat. Alltså, vi tog en bra bit över 1000, det användes över 1000 bilder i filmen. Mycket kunde inte användas på grund av att vissa var för suddiga. Vissa var kort som David hade tagit på sig själv av någon anledning.
En bild kunde vi inte använda för det var ganska intima delar. En bild kunde vi inte använda för det var David som hade tagit kort på två ankor när vi var ute vid den här båthamnen. Jag vet inte riktigt vad vi skulle. Jag minns faktiskt att Mattias protesterade just vid det här tillfället. Han sa att det fanns ingen poäng med att ta de bilderna, jag sa, men jo, vi kan använda det i naturbilder. Och jag tittade på den här bilden i efterhand och förstår inte vad min tanke var där, för den är helt meningslös. Mm. Här har vi precis kommit ur scenen också som knyter an den kronologiska biten av hur utekvällen slutade. Mm. De fyller på den här sättet att det har varit en liten muskväll. Det var den omtalade sexscenen som det var ett jävla kört. Ja, den var faktiskt väldigt hypad tills det verkligen avslöjades vad det var som hände. Den är väldigt halmlös. Victor hade ju väldigt många snuska idéer till den här sexscenen. Jag var tvungen att hålla lite i... Johanna var ju den som gick med på flest utav dem. Precis. Kunde inte använda något i slutändan. Jag blev så lätt svartsjuk också så att det blir liksom... Precis. Och här blir jag knivskuren, inte knivhuggen. För det var viktigt att eftersom filmen bara utspelade sig under några dagar så fick det inte vara allvarlig attack. Det ser man senare. Att det kommer snart. Att det är inte så farligt som det såg ut att vara där. Men det var lite poäng med den sen att det skulle se väldigt allvarligt ut. Mm. Och det här var faktiskt de sista bilderna vi tog. Då var vi ganska trötta på hela på filmen. Ja. Men ja, där är knivsåret som sagt inte alls är så allvarligt. Det är ketchup och chokladsås. Och körsbärssylt, vill jag minnas. Som nyss var vertikalt och nu är det horisontalt och någon annan. Men ja, i alla fall. Ja, det här är som sagt bokstavligt talat de sista bilderna vi tog. Min karaktär Michael Garner är döpt efter två karaktärer från Silent Hill. Det första Silent Hill-tv-spelet. Nämligen Michael Kaufman och Lisa Garner. Och det var därför Michaels karaktär från början skulle heta Lisa Garner. För att hon skulle vara döpt direkt efter den karaktären. Men det vill hon inte heta av någon anledning. Så vi döpte Johannas karaktär till Lisa istället. Johanna vill inte heller heta Lisa, hon vill heta Bubbles, men där känner vi att vi har varit tvungna att sätta ner foten någonstans. Fanns det inte ett band som heter Bubbles? Jo, ja. Vill du utveckla? Nej. Där var sista bilderna vi tog, men filmen fortsätter ändå. För nu är det tisdag. Ja, och nu är det väl snart dags för de första bilderna vi tog. Faktiskt, det är helt sant. Alldeles strax kommer de allra första bilderna vi tog när vi spelade in filmen. Igen, telefonsamtal. Och de är inspelade i min brors lägenhet. Han bor här. Jag har faktiskt ansträngt mig för att sudda bort vilket nummer det är där uppe så man inte ska kunna se exakt vart han bor någonstans. Men så ser det ut i alla fall. Vilken nummer bor han på då, Victor? Det kommer jag faktiskt inte ihåg. Så att, som tur är. Jag vet exakt vad det är, men jag kommer inte ihåg vilket nummer det är. Det här kommer jag ihåg själv. Att den här serien var väldigt rolig att spela in, tycker jag. För en halvstyrk till exempel. Nej, precis. Och det är ju en annan till varför jag är himla nöjd. Nej, men jag kommer ihåg att även ifall när vi väl kom dit så hade vi ju bara en grov idé om hur den skulle bli. Men precis. Så fick vi improvisera himla mycket och... Mm. Jag tycker ändå att det blev himla bra. Ännu sen som var missnöjd i början med bilderna. På grund av att det var väldigt mörka bilder eftersom det skulle vara en mörk lägenhet. Men de gick att göra ganska ljusa och det blev igen det här med en viss exponering. Och det blev också intressant på grund av att det ser väldigt mystiskt ut. Och det förstärker den här känslan av att vi faktiskt är i Skeletons lägenhet vid det här laget. Mm. Och att se hur han bor. Åh, där kom den! It looked like War of the Worlds in here. Det var en av de Davids stora... Mitt stora bidrag till den här produktionen. Ads. Ja, jag gjorde ett generalfel där när jag skulle säga att han bara hade reklam och inga räkningar. Och sa precis tvärtom. Vissa ljudproblem är så på grund av replikerna som min bror spelar in, Erik som spelar fastighetsskötaren. Och på grund av det så la jag till det här bilden blir lite blåaktig då när det här ljudet kommer. För det skulle bli lite mer effektfullt och liksom ha någon relevans. Och Malm Thunberg. Och Hanna Olsson.
och Linda Hansson. Nej, Sanna Lagrovic. Sanna Lagrovic. Och Linda Hansson. Där kom Linda Hansson. Alla de här karaktärernas namn så att vi bara rallar upp. Och två av karaktärerna, nämligen Sharon och Kelly, är döpte efter Ozzy Osbournes fru och dotter. Och det var inte min idé. Nej, absolut inte David. Många av namnen kom fram på det här sättet att vi mest, vissa var ju, som sagt, jag döpte min karaktär efter karaktär från Silent Hill. Men många namn kom av att vi bara satt och rabblade fram någonting. Till exempel så hade vi ingen namn till Mattias karaktär från början, utan han hette i manus bara G-Man, men vi kom fram till efterhand att det blev mycket lättare om man faktiskt har ett namn. Och jag vill säga att det var inte jag som valde att döpa honom Viktor, utan... Det var nog jag. Det var någon av er två. Jag var nästan för mig att det var jag som sa, vad fan, ja, nu tar Viktor bara liksom. Precis. Det var kanske han som sa det. Jag kände att jag vill inte döpa den karaktären också, för jag hade döpt de flesta karaktärerna. Här kommer mina första repliker. Precis. Nej, jag tyckte du gjorde det här riktigt bra. Tack! Tack, Victor. Nästan bättre än resten av replikerna du gör. För att här, du är lite mer tillbakadragen i den här scenen. Och det är rätt viktigt på den här scenen. För man ska inte riktigt få grepp om din karaktär. Nej. Än i alla fall. Och det hade man ju inte fått ändå eftersom du inte syns. Här sitter jag under din trappa och tar kort. Ja. Det är många kort som är tagna och vi sitter på lite annorlunda platser. Den här scenen blev helt förstörd av DVD-versionen. Det var något fel med den, så det var flera scener som blev förstörda som jag var tvungen att klippa om. Det var därför jag gjorde en ny version för ett år sedan, som vi tittar på nu. Men de flesta bilderna gick att använda. Och vissa delar av Davids replik fick vi spela in igen då. Så att det skulle och göra om till och med. Precis. Så att det skulle fungera med filmen. Men de blev nog faktiskt bättre i slutändan. Det var lite mer grejer som gick ihop mer naturligt. Och... Så du menar att du har gjort om vissa scener och du pratade redan om introscenen. Och sen då, när vi lägger till det här kommentatorspåret, så blir det nästan lite av en collector's precis. Edition. Precis. Vi får göra en hel dokumentär till slut. Är inte det lite sent? Jo, lite grann ja. En lite retrospektiv. Nu är det onsdag. Hela den här sekvensen är rätt intressant, men jag ska komma tillbaka till det senare. I alla fall, det här är Lycke kyrka. Och det här ska då föreställa min karaktärs föräldrars grav, som Mikaelas karaktär pratade om tidigare i filmen. Det ser väl lite mycket... Där ser man min mamma faktiskt, som inte alls skulle vara med i filmen. Hon skulle med i eftertexterna. Det här är också för att visa lite vilken form av förändring som din karaktär går igenom. Att nu märker han att det håller på att hända massa saker. Mm. Och därför vill han faktiskt ta tillfället i akt, eller man ska säga, att faktiskt besöka föräldragraven som han fått höra att han inte varit där på länge. Och precis. Och där kom första bilden av David. Knyter han till skorna ifrån... djurskyttescenen. Ja, just det. Den bilden har jag ibland som en profilbild på Facebook. Precis. Jag vet inte vad idén med skorna var riktigt, men det blev någon idé att du skulle ha vita skor helt enkelt. Ja. Det byter jag mot allt det svarta jag har. Ja, precis. Och poängen med det var nog att man lätt skulle känna igen karaktären innan man faktiskt får se vem som spelar karaktären. Så att då är det ett bra igenkänningstecken, själva skorna. Vilket gjorde att vi tvingade dig att ha, eller jag tvingade dig att ha de här skorna resten av filmen. Och det är vanliga gympaskor som du senare fick ha i till exempel den här scenen där det var snö och is ute. Det här var den värsta scenen att spela in. För vi var tvungna att hinna före snön. Och det var, jag var lite arg på dig där till och med mot slutet. Alltså, för jag var så trött på att spela in det här. Och så gick ju batteriet på kameran slut första kvällen. Så vi var tvungna att ut igen dagen efter innan snön. Och det var inte bara det som brott, utan du skulle hinna hem med bussen. Så vi hade bara några timmar per dag att spela in. Och som sagt så tog batterierna slut. Så att det var väldigt mycket problem med just den här scenen. Och dessutom så skulle vi byta kläder här i slutet och grejer. Vilket var väldigt kallt. Ja, jag stod där i t-shirt ett tag. Ja, jag hade ju klart varit kvar en t-shirt på mig. Det är svårt att se vad som pågår tyvärr. Det är svårt att se vem som är vem. Där är jag i alla fall, och jag...
jagar ju Davids karaktär då. Återigen så var jag missnöjd med bilden ursprungligen, men det gick att fixa och det blir liksom väldigt speciellt med exponeringen. Och det liksom genomsyrar hela filmen på ett sätt att det är liksom nästan en känsla av en annan värld på något sätt. Och det var ju meningen i och med att det är som kommer att avslöjas att det är en dröm. Precis. Det symboliserade lite min karaktärs dåliga grepp om verkligheten, om man ska säga så. Precis som Mattias sa, är det en dröm. Och för att det här skulle funka så var jag och David tvungna att byta kläder. Eftersom jag skulle ha Davids kläder. Och det var som sagt väldigt kallt. Eller byta kläder, jag fick ju ta med det här. Det var ju helt sonika bara. Och, precis. Du sa av med kläderna. Ja, och, så. Och du bara gjorde det liksom. Det var ju tur att du var van vid att jag säger det och du klarar av det. Så att, ja, jo. Den där snurran har blivit bättre sen min bättre. Senaste version. Som jag har det första minnet. Precis. Och där vaknade jag och andra. Jo, just det här med att det inte är så många specialeffekter. Åh, pilgrimsbruk igen. Pilgrimsbruk igen. Det finns inte så många specialeffekter, men det var en. Och det som är på och lyser i bakgrunden är tvn. Jag vet inte om det framgick i just den scenen. Jo, men det, man hör ju ett bus i själva. Precis. Ja. Och nu är det torsdag. Precis. De här bilderna... Vill vi visa att det snöar? Ja, precis. Jag vet inte hur bra det syntes egentligen. Men det hamnade med i den slutliga filmen ändå. Ja. Mest för att liksom fylla ut lite tid. Ja. Filmen trodde väl vi skulle bli kanske 20 minuter, en halvtimme från början. Och den landade på 50 minuter. Så det var lite oväntat. Men det var ändå kul. Det här är avancerat. Ja, och det här är ännu en scen som jag fick klippa om igen så mycket. Den var också lite, inte meningslös eftersom den förklarar väldigt mycket vad som händer. Men den hade inte riktigt den tyngd som den behövde i originalversionen. Så att när vi gjorde om scenen så tog vi det till tillfälle och introducera Davids karaktär för min karaktär. Vilket gav scenen en helt annan tyngd. Ett klagomål vi fick från Ulf var adventsljusstaken i bakgrunden. För han gillade innan att det liksom, man hade svårt att greppa vilken årstid filmen utspelade sig på. Och nu blev det helt plötsligt klart att det är ju december. På grund av adventsljusstaken. Jag tyckte inte det gjorde så mycket faktiskt. För jag tycker dels att det är en bra deklaration. Och det gör inte så mycket att man vet att den utspelar sig i december. Det är ändå oklart nog. Mm. Det har inte så mycket med filmen att göra. Nej, precis. Och nu börjar vi närmast slutet. Vi hade inte så mycket bilar tillgängliga på den här tiden. Speciellt eftersom ingen av oss hade körkort. Så att, återigen, bästa sättet med att återskapa det var ljudeffekten. Ja. Precis. Det är faktiskt det som samtidigt blir lite av själva känslan i filmen. Att man inte alltid ser... Man ser inte två personer i dialog utan man får själv lyssna på rösten. Liksom. Plus att det här med att vi hade stillbilder i filmen gjorde ljudet ännu viktigare. Än vad det innebär alltså att den bilen som man ser i början av den här scenen inte har någon connection överhuvudtaget. Och det här är ute i sedan sommarsuga, Victor. Precis, Gunnar. Min pappas gamla föräldrahem kan man säga. Som vi fortfarande äger, naturligtvis. Alla är välkomna. Ja, absolut. Här tycker jag att vi får spegla lite grann av det här om att jag hela tiden vill gripa honom. Men att jag också visar viss frustration med fallet. Och, att det blir så jävla grinig. Nej, men det här också att man får se vilken typ av allvar det är. Liksom, att jo, att jag redan på förhand tar fram och laddar vapnet. Liksom. Man fattar ju att det är allvarligt. Liksom. Det är väl lite det här också, att det blir uppenbart då att du har order från någon uppifrån att hålla Davids karaktär vid liv. Men du börjar fråga om det liksom verkligen är rätt väg att gå. Det är väl också den här känslan att man kanske börjar verkligen hamna framåt slutet utav filmen. Att precis. Det här att nu jävlar. Jag blir väldigt nöjd med den här scenen, för det liksom symboliserar en viss isolering med alla träden. Liksom. Det är, så långsamt.
så presenteras. Och där är han! Där är jag! Äntligen! Titelkaraktären. Ja, titelkaraktären. Som antagligen har de bästa replikerna i hela filmen. Förmodligen. Cosier than a fireplace. Jag tycker du hade väldigt bra kroppsspråk, David. Du liksom, du agerade verkligen ut den här karaktären. Du visste att du skulle vara galen, så det var lika bra att göra så mycket som möjligt åt det. Ja. Jag tycker du gjorde det väldigt bra. Alltså på bloopers sen när jag vände och springer så ser det riktigt roligt ut faktiskt. Vilket är anledningen till att vi inte använder dem. Precis. Ja. Jag tycker nästan att bloopers-avsnittet är bättre än själva filmen. Ja. Borde gjort en komedi istället. Ja. En annan grej som är tillagd från i den nya versionen är det här filmflimret. Som man borde ha märkt tidigare. Men det symboliserar att det är en flashback, helt enkelt. Att det här är något som hände för länge sedan. Det är min lillebror som spelar min yngre version av mig, för att jag har fått höra att vi tydligen är väldigt lika. Has done so because of you. Precis. Ja, det är helt fantastiskt. Men jag är faktiskt också väldigt nöjd med framförallt bilderna utav den här scenen. Ja. Nej, men jag kommer ihåg att vi bara kämpade oss upp för att komma upp till den här platsen. Och det var ju snöigt och jävligt. Men det gör mig himla bra, just det här mötet liksom. Mm. Var det här du hade tänkt spela in på en sjö först? Det här var precis det jag hade tänkt spela in på en sjö. Och det, om jag hade gjort filmen idag så är det absolut det jag hade försökt få gjort igen. Att jag ville att det skulle vara en frusen sjö. Och det hade helt varit för stämningens skull. Nu blev det inte det, men jag gillar som sagt den här miljön ändå. Med liksom den här isolerade platsen med träden runt sig. Liksom. Så jag blev faktiskt väldigt nöjd med det ändå. Och här fanns det som sagt vissa bilder som togs bort helt enkelt. Och här är också någonting som återkommer i slutet av filmen. Folk som ligger i snö. Ja. Mm. Det var himla skönt faktiskt. Jag tror att du alltså på allvar medvetet planerade så att alla skulle få ligga i snö någon gång. Jag vet inte varför. För jag gjorde det mot mig själv också till slut. Ja. Jag vet inte vad tanken var där, men jag vet inte. Delvis var det här med att på grund av hur det ska sluta så kunde ju Mattias inte följa med. Och därför var han tvungen att ringa. Ja, precis. Nej, var lite borta helt enkelt. Vad ska man säga? Ja, det framgick där att han hade smugit på mig och gett mig en smäll. Precis. Så jag var väl lite dissig där. Liksom. Precis, vi tog betydligt fler bilder till den här scenen ursprungligen. För det skulle ursprungligen synas att jag sprang efter honom. Men eftersom jag skulle vara rätt långt efter honom så blev det mer effektivt. Att man bara säger, det här är ett exempel på bilder som är tagna vid helt olika tillfällen, för det var ingen snö utomhus när vi tog de här bilderna. Mm. Till skillnad från vad det är när man faktiskt ser utomhus, så det är därför dörren är väldigt stängd där, så man inte ska och se. Och alltid när det var sådana sena kompletteringar senare så börjar Victor alltid med att säga i skolan, du, vi behöver ta lite fler bilder. jag läste alldeles nyss loggboken och märkte att det är rätt ofta jag skrivit, idag tog vi kompletterande bilder. Märkte att det var vissa bilder som behövdes, så vi tog kompletterande bilder. Nej, får man ju snart se en scen som jag tyckte är rätt bra klippt. Mm. För det har jag förstått att den är. Främst eftersom Johanna faktiskt inte är där. Nej. Utan är inklippt. Hon är inte där! Precis, men det syns visserligen, men inte så bra som det hade kunnat göra. Så att det blev rätt bra ändå. Det är största anledningen till att man ser deras kroppar väldigt fort. Men det liksom, om man inte förstod allvaret i Davids karaktär innan, så förstår man nu att han har dödat ännu fler människor. Jag fattar inte varför du har utat in mig där, Victor. För att du rör på dig. Det är det som är hela grejen. Det ska synas att du springer, men vi kunde inte ha en bild. Eller det är därför det är en bild på mig, för vi hade bara tagit en bild, men så var det flera bilder på dig. Och det gjorde att bilden kunde vara stilla medan man bara ser att du rör på dig. Mm. Jag inser också att jag kanske inte var så snäll i regin. Till exempel så bad ju David stå stilla när vi tog en bild och så se ut som du ramlar. Ja, just det. Det är kanske inte det allra enklaste att göra så här.
och mystiken tätnar, för det är mycket som lämnas öppet i filmen. Delvis på grund av att manus inte är helt klart, men delvis på grund av att det var lättast sättet att hantera mycket i filmen. Och det är den största anledningen till att man egentligen inte får reda på hur allting egentligen ligger till med varför Davids karaktär vill att min karaktär ska dö. Men det är väl lite det som förstärker karaktären, att man förstår inte alla motivationer. Och, motiveringar med det? Motiveringar. Ja. Och det det står ju ganska klart ändå att alla har sin egen lilla personliga agenda. Men nu avslöjar jag att min karaktär kanske har en extra tanke med det hela. Och, ja. Ja, det är väldigt mycket som du säger som lämnas öppet. Mm. Precis. Den där scenen när vi skjuter varandra alldeles precis, den är som många ser en direkt kopia av scenen i Reservoir Dogs när de siktar mot varandra, ja. Precis. Här är ju den enda bilen vi använder. Ja, Jonas faktiskt hade körkort. Mm. Han står för all logistik. Ja, absolut. En stor anledning till att mycket lämnades upp var väl för att det fanns någon idé om att göra en uppföljare. Sen blev det som det blev. Cliffhanger. Precis. Vi får se. All right. Men här får vi avslöja också då att Jonas och Robar på något sätt arbetar för mig då. Vilket har visat att de var där vid kaféet, de var där vid mötet ute på ön. Första mötet. Jag tror att det här också var ett exempel på ett tillfälle där batterierna tog slut. Ja, och vi var tvungna att... För den här scenen tagen dagen innan de bilderna vi såg alldeles nyss. Och Robert tyckte det här var jätteroligt. Ja. Vilket syntest. Ja, det. Hon gjorde ju det här på riktigt, att hon tog polisgrepp på dig och verkligen dunkade ner dig in i motorhuven. Det var väldigt tydligt faktiskt. Väldigt tydligt. Det var inte bara Robert som tyckte det var roligt. Alltså, här kommer ju min efterlängtade och som jag kämpade mycket för att få. One-liner. Jag ville ha min one-liner, va. Jag vill bara poängtera att jag var väldigt nöjd med den. Ja. Jo, du skrev ju den själv faktiskt. Så du har ju faktiskt gjort lite mer än bara spela rollen. Du har lite så här kreativt inflytande i filmen också. Mm. Här hade vi den. Precis. Det roliga när man ser de bilderna där när man har Jonas i bakgrunden, det är väldigt svårt att hålla sig för skratt. Och det jag gjorde här för att se ut som jag faktiskt blödde, eller hade blött. Soja, va? Soja. Mm. I munnen och spottade ut det. Ja. Det var inte du sådär jättelycklig över. Nej, det var totalt vidrigt. Men det blev rätt lyckat. Kärvis him. Egentligen sa du inte det två gånger, utan det har faktiskt klippt. Ja, just det. Faktiskt. Det är sådana här lite kuriosa grejer som är alltid roliga att få fram genom sådana här kommentatorspår. Det är det som är hela grejen. Mm. Och det här är liksom någonting du har tagit efter eller innan? Det var det precis innan ni kom ut. Så var jag uppe och tog lite testbilder och den här kändes som en bra bild att avsluta filmen. Var det inte någon av de här scenerna som vi var tvungna att springa som fan till bussen? Jo, när vi skulle hem därifrån. Där, ja. Precis. Och där kom det, precis. Filmen är dedikerad till min pappa. Jag vet inte om vi diskuterade det när vi gjorde filmen, men det kändes helt rätt. Ringde mig och sa, är det okej att jag dedikerar filmen till farsan? Och då sa jag, då gav jag mitt godkännande där. Precis, jag tror inte vi diskuterade det, men det kändes ju helt rätt, tyckte jag. Och här kommer eftertexterna. Ja. Den är som sagt skrivproducerad och producerad av mig och David. Jag har gjort större delen av cinematografin. All klippning, alla visuella effekter. Och David var faktiskt helt ansvarig foto egentligen. Egentligen. Det hade mycket att göra med att jag spelade huvudrollen, så var det helt enkelt enklare att David var ansvarig foto. Ingenil Berns var våran handledare. Som sagt, creative input fick faktiskt Mattias Gustafsson, för han hade ju faktiskt en viss roll i den kreativa processen. Precis, i filmens utveckling. Cast. Men framförallt så var det väl ganska bra för er del att få in, att ni fick diskutera fram hur ni ville ha det. Och sedan kom jag lite utomstående. Precis. I efterhand och sa vad jag tyckte då. Men den av skådespelarna som hade störst roll inom produktionen var ju du. Så att det hade mycket med det att göra. Mm. Ja, och så blev det.
Och här är alla namnen rättstavade nu, Victor? Det har jag faktiskt kollat och dubbelkollat och alla namn stämmer helt och hållet. Mobbarna var karaktärer och Fabian Turesson som kanske spelar Skeleton. Var Oscars klasskamrater, så att jag faktiskt dubbelkollat att allting är rättstavat. Lite skämt där på slutet att Damien in scene 1 as himself, men vi har ju faktiskt redan avslöjat att det var David. Ja. A-foto. Ja. Nu efter jag läst filmen så har jag lärt mig att A-foto är den som är huvudansvarig, så det var ju David. Och sen B-foto, det var ju vi som också tog bilder vid tillfällen där David var med på bild själv. Att det var jag och Mattias, min lillebror. Eller att jag inte kunde närvara. Så ja, det var när vi tog kort för att visa att det snöade. Precis. Jonas Werner var ju driver, för det var ju en bara han som hade körkort. När du hade tagit kort för att visa när det snöade, så kom du till skolan och sa: David, jag tog kort för att visa att det snöade. Ja, måste vi ha med det i filmen. Precis. Och har du nu ett café? Fast vi var ju inte där, utan det är bakom. Så det är inte alls. Nej, just det, det har inte alls med saker att göra. Nej, jag är inte på Olerus i kungen här. Och Lerus i kungen hade faktiskt inga rättigheter att vara i, så jag vet inte fan. Nej. Vi kanske inte borde skriva det. Nej, antagligen inte. Farbo Knus Café gick vi faktiskt fram och frågade: är det okej att vi tar bilder här? Han sa: skit väl fullständigt vad ni gör. Det gjorde han faktiskt. Faktiskt. Fast på ett snällt sätt. Precis, Inga-Lill Bernsson var en handledare och Helene Jörd Wennerberg bedömde engelskan i filmen och Ulf Lering filmen som helhet eftersom han var meddelare. Och vi fick faktiskt MVG i förra filmen. Slayer Iron Maiden var väl det vi lyssnade på för det mesta när vi klippte filmen, så det är därför. Och vi vill tacka dig som såg filmen. Och det svenska vädret. Och det svenska vädret. Där är filmen. Det kanske inte jag ska avsluta, men det här avslutar väl kommentatorspåret på Skeleton. Precis. Tack så mycket för att du tog dig tid att lyssna. Precis. Jag avslutar även produktionen på filmen. Ja. Hej då. Hej då.